framförallt så tycker jag att det är någonstans där jag kan känna mig som en normal person. För mig nu så är det egentligen hela livet mitt. För den dagen jag låg och ska operera benet mitt så har jag Markus, kirurgen min. Då lovar jag han att segling ska bli framtiden min. Det ska bli livet mitt. Fortsatt, för jag har seglat 40 år för detta. Och jag har ett mål, Markus, och det är att bli världsmästare. Det är väldigt viktigt att få driva med segling och hålla sig aktiv, även om man har en funktionsutfordring. Och segling är en helt ideell sport för att hålla sig aktivitet. One of the few sports where you don't have to completely start all over again, but just can pick it up where you left it from when you were able-bodied. Slagordet till RS Venture-klassen är if you can breathe, you can sail. I stopped sailing when I got handicap, and I thought, well, that is the end of it. And I must say, it is even more fun than before because of the group, the people you meet, the friendships you get. So for me, it's great.